Nej, men jag kan, jag vill ju bara liksom kärleksbomba hela projektet. Musiken betyder allt för mig. Det är en del av att jag tycker om mitt jobb och att jag orkar att vara chef. Jag vill utveckla mig för varje gång. Det är som en trappsteg som man gör. Det berör ju ända in på djupet. Om ni någonsin får möjligheten att kunna komma och kolla på Funkismello, gör det. Det kommer vara en upplevelse som ni aldrig kommer att glömma. Man ska bara få komma och vara som man är. Kärlek, värme, att bygga broar, delaktighet. Det är Funkismellon. Då tycker jag att häng med på resan och ha det som är roligt. Så lite, så nu kör vi. Tjo tjo! Ja, välkomna till Funkismellons värld, musikfestivalen för personer med funktionsnedsättningar. En mello som är mycket större än ett vanligt musikevent. För det som 2014 började som ett litet evenemang i Örebro har växt hela vägen till drömmen om de stora scenerna, till drömmen om delaktighet och att fler i samhället ska förstå allas lika värde och att alla behövs. Det som är bra med Funkismello, det är att alla får plats alltså. Jag har ju varit artist och jag har viftat med flaggor och sen har jag varit konferenser också. Så det är helt magiskt alltså. Det är en upplevelse. Man lever in i rollen. Man får mycket glädje ifrån publiken. Då känner man bara värmen och glädjen bara för att Funkismellon, att vi som har funktionsnedsättning måste visa också att vi är del av de andra. Jag är ju mot lite dålig så här vissa perioder att man, ja men folk skrattar om vi som har funktionsversion och sen som mig också. Att ni kan ingenting, ni kan inte sjunga, ni kan ju inte göra någonting och det. Och det är ju väldigt ont alltså jätte på folk och mot mig också då. Men vissa så här, vi stöttar varandra också gör vi och där så här, vi mår bra som en familj också och där. Och vi sprider kärlek också till varandra. När jag får musicera och får möjligheter till det så det gör att jag klarar av grejer som jag alltså som jag har haft svårt med i vardagen också. Till exempel när jag musicerar, jag har liksom ingen ångest, ingen oro, ingen stress. Utan det är bara glädje och kärlek och värme. Frida, Niklas och Eva. Några av alla de som under åren varit med i arbetet med Funkismello. Och arbetet påverkar inte enbart deltagarna utan också anhöriga och ja, hela samhället. Det är kärlek och musik i kvadrat och i ett så superprofessionellt sammanhang, alltså toppklass överlag. Och det vet jag är jätteviktigt att få känna att sitt värde, att jag är värd att få stå på de här stora scenerna. Jag är värd att få spela med de bästa musikerna. Jag är värd att få den bästa coachningen. Alltså då kan ju ungdomarna verkligen få blomma ut i sitt fulla jag. Och det ska de göra, för de behövs. Man ser ju också nu sista tiden, åren här, det växer ju. Förut kanske det bara var artistens föräldrar eller någon, det var farmor och mormor som kom eller någon kompis.
Ja, men det växer ju för varje år och det, för mig måste det betyda något. Vi lever ju i ett samhälle som är rätt tufft. Det är ganska hårt, mörkt, kallt, präglat av yta och prestation. Och där fördomar och okunskap frodas om det som betraktas som annorlunda. Det som inte ryms i den här trånga mallen för hur vi ska vara. Och då i det här sammanhanget så kommer alla deltagare i funkismello som det rakt motsatta och bara virvlar in i våra hjärtan med sin energi, sin kärlek, helt oförställda utan filter och bara levererar exakt det som det här samhället behöver. Jag säger bara det, de behövs överallt. Och det är hela grejen. Det där som Fridas mamma Annika säger så bra. Alla tjänar på ett samhälle där vi möts över gränserna. För att lyckas krävs stort engagemang och många viktiga samarbeten. Som till exempel med studieförbundet Bilda och Universum. Juryn består av kända Örebro-profiler. Dansarna kommer från KFUM Dance Massive Community. Och musikerna är elever från Karolinska gymnasiet i Örebro. Här finns numera Funkismellon till och med som en egen fördjupningskurs. En kurs som har blivit så populär att skolan fått starta dubbla grupper. Och här får skolans elever möta människor som de kanske annars aldrig lärt känna. Nej, men jag tror att eleverna, som sagt, de blir väldigt positivt, kanske inte överraskade, men de får en väldigt positiv känsla till det här samarbetet och få samarbeta med de här artisterna. Och så gör det ju att de förstås får en större förståelse för hur de fungerar och ja, hur de är i vardagen. Att det är väldigt fint att närma sig varandra, helt enkelt, på det här sättet, genom musiken. Innan vi börjar att repetera med musikerna på Karolinska gymnasiet så åker jag alltid dit och berättar vad funkismellorna är. Jag berättar också om vad meningen med funkismellorna är. Inte bara att du ska få stå på en scen och glänsa, utan att det finns en djupare betydelse. Det finns ett djup i att vi bygger broar. Det finns ett djup i att du i det här sammanhanget ska få kunna utvecklas som människa. Och att få se de här mötena, att få se hur de här eleverna som ska kompa artisterna bara tar till sig, bara vill så väl. Jag vet det så många gånger när det har funnits nervositet från en artist, så har det funnits körsångare som bara har gått fram och sagt: vill att jag står vid din sida och ett stöd för dig. Bara sådana saker. Det är sådana saker som berör och som tar tag. Att vi får finnas för varandra. Alltså, kortfattat, det betyder otroligt mycket. För Funkismello är ett ställe där alla är inkluderade. Alla kan känna sig välkomna. Alla är liksom välkomna att vara med och ta del av glädjen. Och alla är välkomna att vara sedda och att vara hörda. Och det är alltså ovärderligt för mig. Jag personligen har inte så mycket erfarenhet sedan tidigare av att arbeta med människor med olika funktionsvariationer. Och därför var det verkligen superspännande och roligt att få göra det i det här projektet. Och jag blev verkligen tagen av den kärlek som fanns i det här gänget och hur alla bara peppade varandra och folk var så glada och det kändes verkligen som, ja, men jag, man bara kom till en plats. Och jag, när jag var där så önskade jag bara att hela samhället skulle se ut så. För det var så himla fyllt av kärlek. Och jag blev verkligen tagen av att få göra det här projektet. Det är tveklöst så att funkisarbetet berör på många sätt. Och finns tack vare mångas hårda arbete. Som Lasse Bolinder från Örebro kommun som var en viktig, älskad medgrundare.
När han dog i våras stannade världen upp. Men det är tydligt att hans arbete och stora hjärta alltid lever vidare. Det var hjärtskärande för oss alla att vi förlorade en sån väldans härlig och fin vän. Men den kom jag på att tänka på en sak. Lasse Bolinder, han har ju varit alltid en människa som har alltid uppmuntrat folk att man kan alltid försöka göra saker och ting på ett bra sätt. Så jag har börjat tänka att okej, det här årets funkismann 2022, vi ska inte göra det här till ett gråtkalas. Vi ska se till att göra det här så det blir som det bästa och det, liksom det möjligaste sättet att kunna göra folk såna lyckliga. För det tror jag att Lasse skulle vara väldigt, väldigt glad över att vi gör, att vi ändå försöker hålla liksom det här positiva som vi alltid hållit de senaste åren och att det. För att jag tror att om vi gör det i framtida funkismännen, då kommer Lasse Bolinder vara stolt. Och han har ju betytt mig väldigt mycket som en partner. Men han har också varit min vän. Han finns på min sida. Så varje gång jag står på konferens och ser på Funkismellon, då vet jag att jag har med mig. Det Lasse lämnar efter sig är ovärderligt. För honom och alla andra som jobbar med Funkismellon handlar det här om så mycket mer än show. Alla har en uppgift och ett unikt värde. Erik, jag har jobbat på min liv efter barnen 4 år. Jag har satt en stor bergsäger buggar. We are shining wherever we are. We are so bright now. We are the light now. We are shining just like a star. Hej, vad heter du? Och vad hatar du på Mellot? Mellot, välkommen till Mellot! Vi ska dansa med flaggor. Ja. Och band. Det här är jättekul. Ja. Some way to make it better. As long as we're together. Shining wherever we are. We are so bright now. We are the light now. We are shining just like a star. We're here in the night now. Flying so high now. You're not alone. You're not alone. You're not. Baka här. Ja, här på kafeterian så bakar vi ju mycket. Och det går bra att beställa. Och vi är jätteglada att ha haft bakning till både Funkismello och deras sommarstudio. Det ska bli jättehäftigt. Det finns så mycket förmågor i den här målgruppen. Det finns otroligt mycket kvalitet på så många plan, inte bara musikaliskt. Att stå som producent tillsammans med Göran och driva en funkismello och se all vilja som finns. Viljan att vilja hjälpa till. För det är också superviktigt för oss. Vill du inte stå på scenen och vara artist så finns det massor med saker du kan göra runt om scenen. Det här har blivit allas funkismello för att man känner att man får sin plats. Inte bara som artist utan du känner dig viktig i ditt uppdrag som du vill göra. Det för mig. Ja, det är så det ska vara.
Det är så det ska vara, att man ska få, alla ska få hitta sin plats och bara blomma där. De som är bakom scen, de som är i kaféet eller vilken roll man nu än har, se och verkligen se vilken, det bygger upp självkänsla, förtroende. Jag visar att man fixar det här. Det ger så mycket tillbaka till en själv. Att jag själv vågar ta tag i saker som jag då ibland kan vara lite osäker på. Det ger mig mycket att vara här med Funkismello och alla som är med runt omkring. Och engagemanget för Funkismellon stannar inte i Örebro. Inför Funkismellon är det till exempel många som vill vara med och skicka sina hälsningar. Hej på mina vänner, jag vet att ni har Funkismello idag. Så jag vill bara önska er lycka till och att ni har en riktigt rolig dag. För musik, det ska man göra för att det ska sprida glädje. Hallå gänget, Carola här. Och jag vill bara önska allihopa som ska vara med nu ikväll ett riktigt lycka till. Gör ert bästa, go for it. Och tack för den du är. Hej alla glada, John Lundvik här. Jag har hört att ni har Funkismellon ikväll. Jag önskar er lycka till, kör hårt. Hej alla härliga, Molly Sandén här. Och jag vill bara önska stort, stort lycka till. Gå ut nu, tro på er själva, ta för er på scenen och ha kul. Det är faktiskt det viktigaste. Puss och kram! Tjabba mina underbara vänner! Så hörni, jag hejar på er supermycket. Se till att ha kul och verkligen rocka loss. Jag tror på er, ni är bäst. Puss och kram på er! Och vi ses snart igen, jag saknar er! Hallå på er, det är Martin Stenmark här. Jag vet ju att snart ska ni upp och köra järnet på scenen. Och vet ni vad? Ni kommer ha det så oerhört roligt. Musik är det bästa som finns. Jag säger bara, kör, kör, kör. Och ha riktigt kul, kul, kul. Kram på er, kör hårt! Tja, det är Danny Saucedo här. Jag vill bara säga så stort lycka till. Jag vet precis vad ni går igenom. Jag vill bara säga, gå in och njut. Det är bara positiva tankar. Jag kan det här. Jag tycker det är kul. Det här, jag kommer klara av det här. Jag är bra, jag är bäst. Jag kan min grej. Bara peppa, peppa, peppa. Det kommer gå underbart. Och ha kul. Glöm inte, det här är livet. Hej, I'm Ash. Jag är Lolo. Jag är Dina. Och vi är... The Mamas! Och var nu inte nervösa. Bara ha kul, det är liksom det som är själva grejen med musik. Cause there ain't no ocean deeper than my love for you. And there ain't no fire that I wouldn't run right through. There ain't no mountain maybe that I wouldn't move. Nothing that I wouldn't do for you. Ja, den etablerade musikbranschen hänger på och allt fler i alla målgrupper vill njuta av Funkismellon. De senaste åren har uppmärksamheten i media varit stor och publiken växer. Och drömmen om de stora scenerna, ja den blev sann när Fredrik från Örebros största arena tog kontakt. Han ville ha Funkismellon till Conventum. Jag tror att det är först i efterhand som man förstår att det betyder väldigt mycket för väldigt många. I mitt fall så var det faktiskt mer en professionell bedömning att jag tyckte att eventet var så bra. Sen att då det finns de här ledorden bakom och så mycket engagemang från så många. Det gör ju saken bara enklare och ännu roligare under resans gång. Men ytterst sett så tycker jag att det här var ett evenemang som... Det hör hemma på en stor arena och jag är jätteglad som sagt att man hamnade här. Ja, allt fler upptäcker styrkan hos det här gänget. Vad sägs om till exempel över 15 000 människor i publiken när Funkisbro och en av Funkismellons många vinnare uppträdde på Vinterfestivalen i Örebro? För visst minns ni Frida? Min känsla när jag gick ut på scen i glitterjacka när det var -10 eller vad det var, minusgrader. Det var att det kändes verkligen som att här är jag, där jag ska vara, på scenen. När jag stod i publiken på Vinterfestivalen då och väntade på att Frida skulle komma ut på scenen
så känns det ju som att hela kroppen är som en enda stor flaska av något som bara bubblar. Och sen när hon väl kommer ut och river av det Proud Mary, hela numret och dansen och hela kittet, så alltså, jag bara sprängs. Det är så stort och så sån glädje och eufori. Alltså, händer det här? Ja, det gör det. Och jag kommer aldrig någonsin att glömma den stunden. I familjen Gelin, så har vi alltid sagt ordet funktionsunik. För att vi tycker att det är vad det handlar om, att vi alla människor är funktionsunika med både särskilda behov och särskilda resurser. Det är dit vi vill nå. Då kommer det att bli ett mycket bättre samhälle om vi kan se varandra som de stjärnor som vi alla är. Mm. Och historien om funkisarbetet i Örebro fortsätter. Vi säger som dansaren Loke gjorde där i början. Det är klart att du ska ta chansen och möta det här gänget. Nya insikter, mycket kärlek och show utan dess like utlovas. Vi säger inte hej då. Vi säger på återseende. Och vi gör det med Marcus Samuelsson som tog hem Mellon 2022. Funkismellon som gör oss alla till vinnare. Glaset är halvtomt just nu, halvfullt om du varit här. Dagarna går men vill aldrig ta slut, önskar jag var där du är. Gatorna ekar av dig, minnen som alltid finns där. Allt det jag ser är en film om oss två, har fastnat i vår lilla värld. Jag ska göra säng och rosor, jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra säng av rosor till dig. Stockholm är gråare nu, sommaren gick allt för fort. Längtat mer än du nog trott. Jag ska göra en säng av rosor, jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor till dig. Saknar att fastna med blick i dina ögon. Det tryggaste plats i min ensamma värld, inga frågor. Med dig kan jag vara mig själv, behövs inga ord. Jag
jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska göra en säng av rosor.